Det är en helt vanlig morgonfika på kyrkans hus. Och Lotta fiskar upp telefonen och ska sätta oss andra på prov. Då kan det låta så här. Hur stor t-shirt måste man köpa till ett strutsägg? Nej. Extra large. Hur kan man stava sparv, siska, gök, stare, örn, uggla och svala med bara 6 bokstäver? Fåglar. Bra! När sitter kråkan på stubben? När den inte flyger. Nej, men när trädet har fallit. Sista här nu då. 3 sparvar satt i ett träd. 2 blev skjutna. Hur många fanns kvar? Ingen, för den tredje flög. Ja! Yeah. Så är det. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giva oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.